skojkväll. Santes ska! Vi är som sagt Optima Rubra. Det är nästa Optima Rubra. Vi har ju fått många spörsmål upp genom din. Vem är det? Hvorfor er dere? Hvordan blir dere? Du vet, sladrepressa, tabloidaviser og hei hvor det går. Se og hør, her og nå, ukebladet, mørkeblad. Morgenbladet. Alle har på oss fortelle hvordan, hva som skjedde når vi ble til. Vi har valgt å fortelle denne historien for første gang nå. Rodgers and Hammerstein-style gjennom sang. Vi har rett og slett skrevet en utrolig bra låt. For at dere skal være med og få komme litt i feelingen, så må vi gjenskape det som skjedde den fæle dagen i 1690. Ja. Vi må ha en reenactment her. Udannet flygende objekt. Det mener meg om, vi stod denne gangen i 1690, når vi så en sånn. Ja, jeg husker det. Denne sangen heter Omstendighetene omkring vår tilblivelse.
gått att spela. Det är så kul att spela i din kostyma. Det är bara att spela. Nu de här signalerna. Det är bara att spela. Vill Arn och Victoria. Det är bara att spela. Höjde mot dem på Sesam station. Det är bara att spela. Vi måste spela. Vi måste spela. Homo är mot den ensamma rösten. Heime ser vi den säkert bra. Oh yeah. Vart är slut klockan i ögonen. Det var nu att vi aldrig kunde drömma. Och vi och vem var det stora världens mål. Men vad skulle vi ta oss till? Och cykelspatsen har hunnit gett oss till en slaget i gang som bara kunde en till. Så därför är vi här. Därför, därför är vi här. Tusen, tusen jobb! Lycka till! Så det är... Sån kärle det!